vacker dag traskade Pu iväg genom skogen för att få reda på om hans vän Kristoffer Robin var intresserad av björnar. Vid frukosten samma morgon, ett enkelt mål bestående av marmelad bredd på ett par honungskakor, hade han plötsligt kommit att tänka på en ny sång. Den lät så här. Sjung hej vad en björn har det bra. Sjung hej vad en björn har det bra. Det kvittar väl mig om snön i sin kos, för jag har fått honung på min nya fina nos. Det kvittar väl mig om vinden är vass, för jag har fått honung på min fina rena tass. Sjung hej för en pu, sjung hej och sjung hå, för att jag ska få en god bit om en timma eller två. Sjung hej för en pu, sjung hej och sjung hå, för jag ska få en god bit om en timma eller två. Kristoffer Robin satt utanför sin dörr och drog på sig stövlarna. Så fort Pu såg stövlarna visste han att det skulle hända någonting spännande, och han torkade bort honungen från nosen med baksidan av tassen och fiffa upp sig för att verka beredd för vad som helst. God morgon, Kristoffer Robin, ropade han. Tjenare Pu, idag ska vi alla gå på expedition, sa Kristoffer Robin medan han steg upp och borstade av sig. Gå på exposition, sa Pu ivrigt. Jag tror aldrig att jag har varit med på någon sån. Vart ska vi gå på den där expositionen? Expedition, dumma gamla nalle, det är ett X i den, sa Kristoffer Robin. Åh, sa Pu, jag förstår. Men sanningen att säga gjorde han inte det. Vi ska gå och upptäcka Nordpolen. Oho, sa Pu om igen. Vad är Nordpolen? Frågade han. Det är någonting som man upptäcker, sa Kristoffer Robin i lätt ton. Och han var inte riktigt säker på sig själv. Ja, så sa Pu. Du duger björnar till att upptäcka den. Ja, visst gör de det, sa Kristoffer Robin. Och kanin och kängu allesammans, det är ju en expedition. Det är just det som är meningen med en expedition. Man går i en lång rad. Det är bäst att du går och säger till de andra att göra sig i ordning medan jag ser till att min bössa är som den ska. Och vi måste alla ta proviant med oss. Ta vad då? Saker att äta. Åh, sa Pu förtjust. Jag tyckte du sa proviant. Jag ska gå och säga till dem. Och så lufsade han iväg. Den första han mötte var kanin. Hallå kanin, sa han. Jag har någonting att säga dig. Vi ska allesammans gå på en exposition med Kristoffer Robin. Hurdan ser den ut när vi är på den? Som en slags båt, tror jag, sa Pu. Jaså? Ja, och vi ska visst upptäcka en påle eller något sånt. Eller också var det en fåle. Ja, i alla fall ska vi gå och upptäcka den. Sa du det, sa kanin. Och vi ska alla ta prov med oss saker att äta. Ja, ifall vi skulle vilja äta. Nu måste jag skynda mig till Nasse. Vill du säga till Kängu? Han lämnade kanin och sprang bort till Nasses hus. Nasse satt på marken vid dörren till sitt hus och blåste förnöjt på en utblommad maskros och undrade om det skulle bli i år eller nästa år, någon gång eller aldrig. Han hade just upptäckt att det blev aldrig, och han försökte komma ihåg vad det var som aldrig blev och hoppades att det inte var någonting trevligt när Pu kom. Nasse, sa Pu ivrigt, vi ska allesammans gå på en exposition och ha mat med oss för att upptäcka någonting. Upptäcka vad då? Sa Nasse ängsligt. Äsch, det är någonting. Någonting farligt? Kristoffer Robin sa ingenting om farligt. Han sa bara att det var ett ex i den. Ja, jag är inte rädd om de bara äter kex, sa Nasse allvarligt. Men frågan är om de äter nassar också, du. Efter en stund var de alla församlade i skogen och expositionen startade. Först kom Kristoffer Robin och kanin. Sedan kom Nasse och Pu.
Sedan kom Kängu med Ru i fickan. Och Ugglan och Ior. Och så på sladden en lång svans av kanins alla släktingar och vänner. Så hördes det då ett rop ifrån täten. Framåt ropade Kristoffer Robin, framåt ropade Puv och Nasse och framåt ropade Ugglan. Och så gav de sig iväg allesammans för att upptäcka Nordpolen. Och medan de gick småpratade de med varann, alla utom Puv som höll på att komponera en sång. Det här är första versen, sa han till Nasse när han hade den klar. Första versen, vad var då? Min sång. Vilken sång? Den här. Vilken då? Ja, om du hör på, Nasse, så får du höra den. Ja, hur kan du veta att jag inte hör på? Det kunde inte Puh svara på, så han började sjunga istället. Det gick allihop ut på Nordpols upptäckt. Ugglan och Nasse, kanin och hans släkt. Det är något man upptäcker, så har de sagt. Både Ugglan och Nasse, någonstans i någon trakt. Det sa Ior och Kristoffer, Robin och Puh. Kanin och hans vänner, ungefär 77. Om var Polen fanns visste ingen besked. Hej för Ugglan och Nasse och de som var med. Tyst, sa Kristoffer Robin och vände sig till Puh. Vi kommer strax till ett farligt ställe. Tyst, sa Puh och vände sig snabbt till Nasse. Tyst, sa Nasse till Kängu. Tyst, sa Kängu till Ugglan, medan Ru sa tyst, tyst, flera gånger, tyst för sig själv. Tyst, sa Ugglan till Ior. Tyst, sa Ior med fruktansvärd röst till alla kanins släktingar och vänner. Och tyst, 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 ropade de bråskande till varann nedut efter hela raden. Nu klättrade de försiktigt och tyst upp längs stranden av ån från klippa till klippa. Och när de hade gått en liten bit, då kom de till ett ställe där stränderna blev bredare så att de på var sida av ån hade en grön slänt på vilken de kunde sitta och vila. Jag tror att vi tar och äter upp vår proviant nu, sa Kristoffer Robin. Så får vi inte så mycket att bära sen. Det var ingen dum idé, sa Puh och satte igång han också. Har ni fått mat allesammans, sa Kristoffer Robin med munnen full. Alla utom jag, sa Ior. Som vanligt. Han vände sig om och såg på dem på sitt melankoliska vis. Det är väl händelsevis ingen som har satt sig på en tistel. Jo, det har bestämt jag, sa Puh. Aj, aj, aj. Han reste sig upp och tittade bakom sig. Jo då, det var det jag trodde. Tack, Puh, sa Ior. Såvida du inte behöver den mer. Han gick bort till Puhs plats och började äta. De blir inte precis bättre av att man sitter på dem, fortsatte han och tittade upp mumsande. All musten går ur dem då. Kom ihåg det till en annan gång allesammans. En smula hänsyn och lite omtanke om nästan betyder så ofantligt mycket. Så snart han hade slutat sin lunch viskade Kristoffer Robin någonting till kanin och kanin sa ja, naturligtvis. Och så gick de tillsammans ett litet stycke upp längs ån. Ja, jag ville inte att de andra skulle höra, sa Kristoffer Robin. Naturligtvis inte, sa kanin och såg viktig ut. Jo, det var, jag undrar, saken är den. Kanin, du vet väl inte händelsvis hur Nordpolen ser ut? Sa kanin och strök sina mustascher. Det var en fråga det. Ja, jag har vetat en gång, men jag har precis glömt bort det, sa Kristoffer Robin likgiltigt. Det är bra underligt, sa kanin. Men det har faktiskt alldeles flugit bort för mig också, fast jag har vetat det förr. Antagligen är det rätt och slett en påle som sitter fast i marken, sa Kristoffer Robin. En påle, det är det säkert, sa kanin. Och om det är en påle,
Då tar jag för givet att den sitter nedstucken i marken, för det finns ju ingen annan plats att sticka ner den på. Eller vad tror du? Ja, det är precis vad jag tror, sa Kristoffer Robin. Frågan är nu, sa kanin, var kan den vara nedstucken? Ja, det är just det vi ska se, sa Kristoffer Robin. De gick tillbaka till de andra. Nasse låg på rygg och sov tungt. Rut tvättade ansiktet och händerna i ån, medan Kängu stolt förklarade för de andra att det här, det var första gången Rut tvättade sig i ansiktet, alldeles för sig själv. Plötsligt hördes ett plumpsande och ett pip från Rut och ett ljudligt rop på hjälp från Kängu. Så går det när man tvättar sig, sa Ior. Ru har trillat i, skrek kanin, och han och Kristoffer Robin kom rusande ner för att rädda Ru. Titta, jag simmar, pep Ru från mitten av dammen och åkte ner för ett vattenfall till nästa damm. Var och en försökte hjälpa till på något sätt. Nasse, som plötsligt hade blivit klarvaken, han hoppade upp och ner och skrek. Åh, så hemskt, åh, så hemskt. Och ugglan förklarade lärt att i händelse av plötslig doppning var det huvudsaken att hålla huvudet över vattnet. Men nu fick Pu tag på någonting. Två dammar nedanför Ru stod han med en lång påle mellan tassarna. Och Kängu kom dit och tog fatt i andra ändan av pålen. Och så höll de den emellan sig över den grundaste delen av dammen, och Ru, som fortfarande stolt bubblade, titta, jag simmar, kom flytande mot den och klättrade upp på den. Såg ni där jag simmade, pep Ru upprymt, medan Kängu bannade och torkade honom. Pu, såg du när jag simmade? Det kallas att simma, det som jag gjorde. Kanin, såg du vad jag gjorde? Simmade gjorde jag. Tjenare, Nasse, Nasse, hej. Hörde, Nasse, vad tror du att jag gjorde, va? Simmade. Ja, Kristoffer Robin, såg du, va? Men Kristoffer Robin hörde inte på. Han stod och såg på Pu. Pu, sa han. Var hittade du den där pålen? Pu tittade på pålen som han höll i tassarna. Ja. Jag hittade, sa han. Jag tänkte att den kunde bli till nytta, så jag tog upp den. Pu, sa Kristoffer Robin högtidligt. Expeditionen är avslutad. Du har upptäckt Nordpolen. Åh, sa Pu. Pu har hittat Nordpolen, sa Kristoffer Robin. Är det inte härligt? Pu tittade blygsamt ner i marken. Är det den här? Sa Ior. Ja, sa Kristoffer Robin. Var det den vi letade efter? Sa Ior. Ja, sa Pu. Oho, sa Ior. Nåja, det blev åtminstone inte regn, sa han. De stack ner pålen i marken och Kristoffer Robin knöt fast en lapp på den där det stod Nordpolen, upptäckt av Pu. Pu fann den. Ja, sedan gick de allesammans hem igen. Och jag tror, men jag är inte riktigt säker på det, att Ru fick ett varmt bad och kröp till sängs bums. Men Pu gick tillbaka till sitt eget hus och kände sig mycket stolt över vad han hade gjort och tog sig en liten munsbit för att pigga upp sig. Det regnade och det regnade och det regnade och det regnade. Nasse sa till sig själv att aldrig i hela sitt långa liv, och han var jag vet inte hur gammal, 3 eller 4 år, hade han sett så mycket regn, dag efter dag efter dag efter dag. Om, tänkte han, när han tittade ut genom fönstret,
om jag bara hade varit i Purs hus, eller i Kristoffer Robins hus, eller i Kanins hus när det började regna, då skulle jag haft sällskap hela tiden istället för att vara här alldeles ensam och inte ha någonting att göra än att undra när det ska sluta regna. Det är lite ängsligt, sa han för sig själv, att vara ett mycket litet djur helt och hållet omgivet av vatten. Det fortsatte att regna och för varje dag steg vattnet allt högre tills det nu kommit nästan ända upp till Nasses fönster. Och ännu hade han ingenting gjort. Först har vi Py, tänkte han för sig själv. Py har inte mycket förstånd, men han ställer aldrig till någonting tråkigt. Han gör dumma saker, men det blir alltid bra till slut. Och så har vi Ugglan. Ugglan är ju inte precis begåvad, men han vet en hel del. Han skulle säkert veta vad som borde göras när man är omgiven av vatten. Och så har vi Kanin. Han är inte boklärd, men han kan alltid fundera ut en snillrik plan. Vi har Kängu. Hon är inte kvick, det är hon inte. Men hon skulle vara så ängslig för Ru att hon skulle komma att göra någonting riktigt bra utan att tänka på det. Och så har vi Ior. Och Ior är i alla fall så dyster att han inte skulle bry sig om det här. Men jag undrar vad Kristoffer Robin skulle göra. Då kom han plötsligt ihåg en historia som Kristoffer Robin hade berättat för honom om en man på en öde ö som hade skrivit någonting i en flaska och så kastat den i sjön. Och Nasse tänkte att om han skrev någonting i en flaska och kastade den i sjön så kanske någon skulle komma och rädda honom. Han lämnade fönstret och började leta igenom sitt hus, allt som inte stod under vatten. Och slutligen fann han en penna och en liten bit torrt papper och en flaska med kork i. Och på ena sidan av pappret skrev han: Hjälp! Nassi! Mig! Och på andra sidan: Det är Nassi! Hjälp! Hjälp! Och så stoppade han pappret i flaskan och korkade till den så hårt han kunde. Och så lutade han sig ut genom fönstret så långt han kunde och kastade flaskan så långt han kunde. Plask! Och om en liten stund dök den upp igen och han stirrade efter den när den långsamt flytt bort i fjärran. Ja, tänkte han, nu får någon annan hitta på någonting och jag hoppas att det blir snart, för gör de inte det då blir jag tvungen att simma och det kan jag inte, så jag hoppas att det blir snart. Och så suckade han djupt och länge och sa: Jag önskar att Py vore här. Det är bra mycket trevligare att vara två. När regnet började låg Py och sov. Det regnade och han sov och han sov och han sov. Han hade haft en tröttsam dag. Men så började han drömma. Han var vid Östpolen och det var en mycket kall pol med det allra kallaste slaget av is och snö över hela sig. Han hade hittat en bikupa att sova i, men det fanns ingen plats för hans ben, så de hade han lämnat utanför. Och plötsligt vaknade han med ett usch, och där satt han med fötterna i vatten och vatten runt omkring sig. Han plaskade till dörren och tittade ut. Det här var allvarligt, sa Py. Jag måste rädda mig. Och så tog han sin största burk med honung och räddade sig med den ut på en kraftig trädgren högt över vattnet. Och sen klättrade han ner igen och räddade sig med en ny burk. Och när hela räddningen var klar, då satt Py där på sin gren och dinglade med benen och bredvid honom stod 10 honungsburkar. Två dagar därefter satt Py på sin gren och dinglade med benen och bredvid honom stod 4 honungsburkar. 3 dagar därefter satt Py på sin gren och dinglade med benen och bredvid honom stod 1
honungsburk. Det var på fjärde dagens morgon som Nasses flaska kom flytande förbi och med ett högljutt rop honing dök Pur ner i vattnet, grep tag i flaskan och knogade sen tillbaka till sitt träd igen. Så fånigt, sa Pur när han öppnade den. All den här blötan för ingenting. Vad är det här för en papperslapp? Han tog ut den och såg på den. Det är ett meddelande, sa han till sig själv. Det är just vad det är. Och den här bokstaven är ett N. Och den med. Och N betyder nalle. Så det måste vara ett mycket viktigt meddelande till mig. Och jag kan inte läsa det. Jag måste få tag på Kristoffer Robin eller Ugglan eller Nasse. Någon av de där duktiga läsarna som kan läsa skrivet så att de kan tala om för mig vad som står i meddelandet. Men jag kan ju inte simma. Så dumt. Men så fick han en idé och jag tycker att för en björn med mycket liten hjärna var det en god idé. Han sa till sig själv. Om en flaska kan flyta så kan en burk också flyta. Och om en burk kan flyta, då kan jag sitta på den burken, om det är en mycket stor burk. Och så tog han den största burken han hade och korkade den. Alla båtar måste ha ett namn, sa han. Jag kallar min den flytande björnen. Och med de orden släppte han ner burken i vattnet och hoppade själv efter. Kristoffer Robin bodde högst upp i skogen. Det regnade och det regnade och det regnade. Men till hans hus kunde vattnet inte nå upp. Det var ganska lustigt att titta ner i dalarna och se allt vattnet omkring sig. På den femte dagens morgon såg han vatten på alla sidor om sig och visste att för första gången i sitt liv var han på en riktig ö. Vilket var spännande. Samma morgon kom Ugglan flygande över vattnet för att säga god morgon till sin vän Kristoffer Robin. Hör du Uggla, sa Kristoffer Robin. Jag är på en ö. Det är väl livat. Ja, de atmosfäriska förhållandena har varit mycket otillfredsställande på sista tiden, sa Ugglan. Varför något? Det har regnat, förklarade Ugglan. Ja, sa Kristoffer Robin, det har det. Vattenståndet har nått rekordartad höjd. Att vad, sa du? Det finns en hel del vatten här omkring, förklarade Ugglan. Ja, sa Kristoffer Robin, det finns det. Emellertid är det gynnsamma utsikter för ett hastigt omslag när som helst, sa Ugglan. Har du sett till Pu, sa Kristoffer Robin. Nej. Ja, jag hoppas att han mår bra, sa Kristoffer Robin. Jag har tänkt på honom. Jag förmodar att Nasse är hos honom. Du tror inte att det är någon fara för dem, Uggla? Nej, det tror jag inte. Snälla du, se efter, sa Kristoffer Robin. För Pu har inte mycket förstånd. Han skulle nog kunna hitta på något dumt och jag tycker så mycket om honom, Uggla. Förstår du? Det klarar sig nog, sa Ugglan. Jag ger mig av. Är strax tillbaka. Och så flög han. Efter en liten stund var han tillbaka igen. Pu var inte där, sa han. Inte där? Han har varit där. Han har suttit på en trädgren utanför sitt hus med 9 honungsburkar bredvid sig. Men han är inte där nu. Åh, Pu, ropade Kristoffer Robin. Var är du? Här är jag, sa en tjock röst bakom honom. Pu! Och de störtade i varandras armar. Hur kom du hit, Pu? Frågade Kristoffer Robin när han hade hämtat sig en smula. I min båt, sa Pu stolt. Jag fick ett mycket viktigt meddelande skickat till mig i en flaska och som jag hade råkat få lite vatten i ögonen så kunde jag inte tyda det så jag tog med mig det till dig i min båt. Och med dessa stolta ord räckte han Kristoffer Robin meddelandet. Men det är ju från Nasse, ropade Kristoffer Robin när han hade läst det. Står det ingenting om Nalle i det, frågade Pu och kikade över hans axel.
Kristoffer Robin läste upp meddelandet. Oho, betyder de änderna där, betyder det nassar? Jag trodde att det betyder nallar, sa Pyr. Vi måste rädda honom genast. Jag trodde han var hos dig, Pyr. Skulle du inte kunna ta honom på ryggen, Uggla, sa Kristoffer Robin. Det tror jag inte, sa Ugglan efter allvarligt övervägande. Det är tvivelaktigt om de erforderliga ryggmusklerna. Vill du då istället flyga till honom och säga att räddningen är på väg? Py och jag ska tänka ut en räddning och komma så fort vi kan, sa Kristoffer Robin. Och Ugglan flög sin väg. Nå, Py, sa Kristoffer Robin. Var har du din båt? Där, sa Py och pekade stolt på den flytande björnen. Det var ju inte precis vad Kristoffer Robin hade väntat sig. Och ju mer han såg på den, desto mer förundrade han sig över hur modig och klok Py var. Och ju mer Kristoffer Robin tyckte det, desto blygsammare tittade Py på sin nostipp och försökte låtsas som om han inte vore det. Men den är för liten för oss båda, sa Kristoffer Robin sorgset. Ja, vi blir tre med Nasse, sa Py. Det gör den ännu mindre. Och Py, vad ska vi ta oss till? Och då sa den här björnen, Pubjörn, Nalle Pu, NV, Nasses vän, KS, kaninsällskap, PU, pålupptäckare, IT och SF, Iors tröstare och svansfinnare. Med andra ord, Pu själv. Han sa någonting så snillrikt att Kristoffer Robin bara stod och såg på honom med vidöppen mun och stirrande ögon och undrade om detta verkligen kunde vara den björn med mycket liten hjärna som han hade känt och hållit av så länge. Vi kunde segla i ditt paraply, sa Py. Vi kunde segla i ditt paraply, sa Py. Vi kunde segla i ditt paraply, sa Py. Och plötsligt begrep Kristoffer Robin att det skulle gå. Han spände upp sitt paraply och satte det med spetsen nedåt i vattnet. Det flöt men vippade. Py klev i. Han skulle just till att säga att det gick bra då han märkte att det inte gjorde det. Och sen han fått en kallsup som han egentligen inte velat ha, vadade han tillbaka till Kristoffer Robin. Sen klev de i bägge två. Och då vippade det inte längre. Jag döper den här båten till Kloka Py, sa Kristoffer Robin. Och Kloka Py la ut och styrde för fulla segel mot sydväst. Ni kan tänka er hur glad Nasse blev då skeppet äntligen kom i synhåll. Ännu många år efteråt försökte han inbilla sig att han hade varit i mycket stor fara under de förfärliga översvämningarna. Ja, ni kan själva förstå hans glädje när han äntligen såg skeppet Kloka Py. Kapten C. Robin. Förste styrman P. Björn. Styra kurs över sjön för att rädda honom. När Nalle Py inte hade någonting annat att göra tänkte han att han skulle göra något. Och så gick han till Nasses hus för att se vad Nasse gjorde. Det snöade fortfarande när han pulsade genom den vita skogen. Och han väntade sig att finna Nasse i färd med att värma sina tår framför brasan. Men till sin förvåning såg han att dörren stod öppen. Och ju mer han tittade in, desto mer var Nasse ute. Han tänkte att det var bäst att knacka på dörren först för att vara alldeles säker. Och medan han väntade på att Nasse inte skulle svara
hoppade han upp och ner för att hålla sig varm. Och så kom han plötsligt på en sång som han tyckte var en bra sång. En sån där som man hoppfullt sjunger för andra. Snön vräker ner tiddelipom, allt mer ju mer tiddelipom, allt mer ju mer tiddelipom det snöar. Och nästa vår tiddelipom, om bra det går tiddelipom, för mina tår tiddelipom det töar, det töar. Ram tam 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 tiddelam tiddelam tidde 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 tiddelam tam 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 tam. Därför tänker jag göra så här, sa Pu. Först går jag hem och ser efter vad klockan är, och kanske jag lindar en halsduk om halsen. Sen går jag och hälsar på Ior och sjunger sången för honom. Han skyndade sig tillbaka till sitt hem, och hela vägen tänkte han så mycket på sin sång som Ior skulle få höra, att när han plötsligt fick se Nasse sitta i hans egen bästa stol, så bara stod han och kliade sig i huvudet och undrade i vems hus han egentligen hade hamnat. Hallå Nasse, sa han. Jag trodde att du var ute. Nej, sa Nasse. Det var du som var ute, Pu. Ja, det har du rätt i, sa Pu. Jag visste ju att det var en av oss som var ute. Han tittade på sin klocka som hade stannat på 5 minuter före 11 för några veckor sedan. Klockan är nästan 11, sa Pu glatt. Du kom alldeles lagom för en liten godbit av något slag. Och han stack in huvudet i matskåpet. Och sen går vi ut, Nasse, och sjunger min sång för Ior. Vilken sång, Pu? Den som vi ska sjunga för Ior, förklarade Pu. Klockan var fortfarande 10:55 när Nasse och Pu gav sig iväg en halvtimme senare. Vinden hade mojnat och snön, som tröttnat på att irra runt i cirklar för att försöka hinna fatt sig själv, singlade sakta ned tills den hittade någon plats att slå sig till ro på. Och ibland var den platsen Pus näsa och ibland inte. Och på ett litet slag hade Nasse fått en vit halsduk om halsen och kände sig mer snöig bakom öronen än han någonsin hade gjort förut. Pu, sa han till sist en aning blyg, för han ville inte att Pu skulle tro att han gav upp. Jag kom att tänka på en sak. Hur skulle det vara om vi gick hem nu och övade din sång och sjöng den för Ior imorgon eller i övermorgon när vi råkar träffa honom? Det var en utmärkt idé, Nasse, sa Pu. Vi kan öva sången nu medan vi är på väg. Men det är ingen mening att gå hem och öva den, för det är en utomhussång som måste sjungas när det snöar. Är du säker på det? Frågade Nasse ängsligt. Ja, Nasse, du ska få höra, för så här börjar den. Snön vräker ner, tiddelipom. Tiddeli vadå? Sa Nasse. Pum, sa Pu. Det satte jag dit för att göra det mer gnoligt. Allt mer ju mer, tiddelipom. Allt mer ju mer, tiddelipom. Men sa du inte vräker ner? Jo, men det kom före. Före tiddelipom? Nej, det var ett annat tiddelipom, sa Pu, som började känna sig lite virrig nu. Jag ska sjunga den ordentligt för dig, så du får höra. Så sjöng han den igen. Snön vräker ner, tiddelipom. Allt mer ju mer, tiddelipom. Allt mer ju mer, tiddelipom, det snöar. Och nästa vår, tiddelipom, om bra det går, tiddelipom, för mina tår, tiddelipom, det töar, det
töar. Ram, tam, tam, tiddelam, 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 tidde, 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 tiddelam, tam, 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 tam. Vid det här laget närmade de sig Ijors dystra plats. Jag har funderat, sa Pur. Och vet du vad jag har funderat på? Jag har funderat på Ior, sa Pur. Vad är det med Ior, sa Nasse. Jo, stackars Ior, han har ju ingenstans att bo. Ja, det har du rätt i, sa Nasse. Låt oss bygga ett hus åt Ior, sa Pur. Det var en storartad idé, sa Nasse. Var ska vi bygga det? Vi ska bygga det här, sa Pur. Precis vid den här skogen i Lä. För det var här jag kom att tänka på det. Och vi ska kalla det Pus hörna. Vi ska bygga ett Ior-hus av pinnar vid Pus hörna åt Ior. Det finns massor av pinnar på andra sidan skogen, sa Nasse. Jag såg dem själv, alldeles fullt med pinnar, uppstaplade pinnar, nästan som ett hus. Tack, Nasse, sa Pur. Det du sa just nu kommer att vara oss till stor hjälp. Och för den saken skulle jag kunna låta platsen heta Pus och Nasses hörna. Om inte pushörna lätt bättre, för det gör det, eftersom det är mindre och mer hörnlikt. Kom nu. Och så klättrade de ner från grinden som de satt på och gick till andra sidan av skogen för att hämta pinnarna. Kristoffer Robin hade tillbringat sin morgon inomhus när vem knackade på dörren om inte Ior. God dag, Ior, sa Kristoffer Robin när han öppnade dörren och gick ut. Hur mår du? Det snöar allt jämt, sa Ior dystert. Ja, det gör det. Och är kallt. Är det? Ja, sa Ior. Men hur som helst, sa han och ljusnade en smula. Har vi inte haft någon jordbävning på sistone? Hur är det fattig, Ior? Ingenting alls, Kristoffer Robin. Ingenting av vikt. Du har väl inte händelsevis sett något hus eller någonting ditåt i grannskapet? Vad då för slags hus? Ja, bara ett hus, sa Ior. Vem skulle bo i det? Jag... Åtminstone inbillade jag med det, men antagligen har jag fel. När allt kommer omkring kan vi ju inte ha hus allesammans. Men Ior, jag visste inte, jag trodde alltid. I vilket fall som helst så byggde jag mig ett hus vid min lilla skog. Ett hus av pinnar, sa Ior. Nej men, gjorde du, sa Kristoffer Robin. Så spännande. Det är verkligt spännande, det är, sa Ior med sin mest melankoliska röst. Att när jag gick ut i morse, då fanns det. Men när jag kom hem så fanns det inte. Och ingenting att tala om för all del, det var ju bara Iors hus. Men jag undrade i alla fall. Kom, sa Kristoffer Robin. Och så skyndade de iväg och hade på en liten stund kommit till hörnet av fältet vid tallskogen där Ijors hus inte längre fanns. Se själv, sa Ior. Inte en pinne kvar. Nå, ja. Jag har ju förstås all den här snön att roa mig med. Man ska inte klaga. Men Kristoffer Robin hörde inte längre på Ior. Han hörde på någonting annat. Kan du höra någonting? Frågade han. Vad är det? Sa Ior. Någon som skrattar. Nej, hör efter Ior, sa Kristoffer Robin. Bägge lyssnade. Och de hörde också en
djupbrummande röst som sa med en sjungande ton att snön vräker ner allt mer ju mer du snöar. Och en liten, liten gällröst som sa tiddelipom emellan. Det är pur, sa Kristoffer Robin förtjust. Möjligtvis, sa Ior. Och nasse, sa Kristoffer Robin förtjust. Troligtvis, sa Ior. Men helt plötsligt fick sången nya ord. Vi har slutat vårt hus, sjöng den brummande rösten. Tiddelipom, sjöng den gälla. Ett förtjusande hus. Tiddelipom. Om det blott vore mitt. Tiddelipom. Puh, skrek Kristoffer Robin. Och sångarna slutade plötsligt. Det är Kristoffer Robin, sa Puh ivrigt. Han är där borta, där vi hittade alla de där pinnarna, sa Nasse. Kom, sa Puh. De klättrade ner från grinden som de satt på och skyndade runt skogsodden och Puh brummade vänligt och välkomnande hela vägen. Nej, men det är ju Ior, sa Puh när han hade slutat krama om Kristoffer Robin. Och han nöp Nasse och Nasse nöp honom och båda tyckte att de hade en härlig överraskning att komma med till Ior. Tjenare Ior, sa Puh. Tack detsamma, Nalle Puh. Och två gånger på torsdagarna, sa Ior dystert. Innan Puh hann säga varför just torsdagarna, började Kristoffer Robin tala om den sorgliga händelsen med Ios hus. Och Puh och Nasse hörde på och deras ögon blev större och större. Var sa du att ditt hus stod? Frågade Puh. Precis här, sa Ior. Byggt av pinnar, frågade Puh. Ja. Oho, sa Nasse. Vadå, sa Ior. Jag sa bara, oho, sa jag bara, sa Nasse nervöst. Och för att låtsas som om ingenting hade hänt, för han förstod ju plötsligt att pinnarna som de hade bytt ett hus utav, det var Iors hus. Gnolade han ideligen, tiddelipom, ett par gånger och försökte se obesvärad ut. Är du alldeles säker på att det var ett hus, sa Puh. Jag menar, är du alldeles säker på att huset var just här? Naturligtvis är jag det, sa Ior. Och han muttrade för sig själv. Somliga har verkligen ingen hjärna alls. Nej, men hur är det fatt, Puh? Frågade Kristoffer Robin. Ja, sa Puh. Saken är den, sa Puh. Ja, saken är den, sa Puh. Ni förstår, sa Puh. Det var så här, sa Puh. Men han hade på känn att hans förklaring inte lät så värst bra. Och därför nöp han Nasse igen. Det var så här, sa Nasse hastigt. Bara varmare, tillade han efter en lång och grundlig funderare. Vad är det som är varmare, sa Kristoffer Robin. Andra sidan av skogen, där Ios hus är. Mitt hus, sa Ior. Mitt hus, det låg ju här. Nej, sa Nasse bestämt. På andra sidan av skogen. Ja, för där är det varmare, sa Puh. Men det borde väl jag veta, sa Kristoffer Robin. Kom får du se, sa Nasse enkelt och visade vägen. Inte kan det finnas två hus, sa Puh. Inte så nära varann. Och när de kom runt hörnet stod Ios hus där och såg helt inbjudande ut. Där ser du, sa Nasse. Både invändigt och utvändigt, sa Puh stolt. Ior gick in och kom ut igen ur huset. I högsta grad anmärkningsvärt, sa han. Det är mitt hus, men jag byggde det där jag sa. Så det måste ha blåst hit med vinden och vinden har blåst det rätt över skogen och blåst ner det här. Och här står det lika fint som förut. Faktum är att det är bättre, sa Ior. Mycket bättre, sa Puh och Nasse på samma gång. Där ser man,
vad som kan åstadkomma som man anstränger sig en smula, sa Ior. Förstår du det, Pu? Förstår du det, Nasse? Först eftertanke och sedan hårt arbete. Titta nu på det. Så går det till att bygga ett hus, sa Ior stolt. Och så lämnade de honom. Och Kristoffer Robin gick och åt lunch med sina vänner Pu och Nasse. Ja, jag vet att det låter lätt, sa Nasse för sig själv. Men vem som helst kan visst inte bygga hus. En vacker dag när solen hade kommit tillbaka till skogen och det var maj i luften och alla bäckar sorlade muntert för att de upptäckte att de hade fått tillbaka sin egen vackra form och de små kärnarna drömde om allt märkvärdigt de hade sett och upplevat och göken in i den stilla skogen försiktigt prövade sin röst för att höra om man tyckte om den. En sån dag visslade Kristoffer Robin sin speciella vissling. Och ugglan kom flygande från Sjumilaskogen för att höra efter vad som hade hänt. Uggla, sa Kristoffer Robin, jag ska ha en bjudning. Jaså, ska du det, sa ugglan. Ska du det? Ja, och det ska bli en alldeles särskild bjudning. För den är till Pus ära. För att han gjorde vad han gjorde för att rädda Nasse från översvämningen. Ja, så på det viset, sa ugglan. Ja, så jag vill att du ska säga åt Pu och alla andra också, för det blir imorgon. Ja, så min sann, sa ugglan fortfarande så tillmötesgående som möjligt. Så du kanske vill säga åt dem då, ugglan. Ugglan försökte hitta på någonting mer att säga, men lyckades inte med det. Och så flög han sin väg för att säga till de andra. Och den första han mötte var Pu. Pu, sa han. Kristoffer Robin ska ha en bjudning. Ja, så, sa Pu. Och när han förstod att ugglan väntade sig att han skulle säga någonting mera, sa han. Tror du att vi får såna där kakor med skärt socker på? Ugglan tyckte att det var under hans värdighet att tala om kakor med skärt socker på. Så han talade om för Pu precis vad Kristoffer Robin hade sagt och flög vidare till Ior. En bjudning för mig, tänkte Pu för sig själv. Så stiligt. Och han började undra om alla de andra också skulle förstå att det var en speciell Pu-bjudning. Och om Kristoffer Robin hade berättat för dem om den flytande björnen och kloka Pu och alla andra underbara skepp som han hade uppfunnit och seglat med. Och han tänkte på hur förfärligt det skulle vara om allesammans hade glömt det. Och om ingen visste vem bjudningen var för. Och ju mer han tänkte på det, desto mer började det gå runt i huvudet på Pu. Som i en dröm där allting går galet. Och drömmen började sjunga i hans huvud tills den blev en sång. Det finns nallar som kan simma. Det finns nallar som kan rimma. Det finns nallar som kan göra många ting. Men den bästa björn bör vara han som räddar lilla rara Nasse, och den björnen måste vara Pu. Det finns nallar som är kvicka. Det finns nallar som kan slicka. Det finns nallar som kan göra många ting. Men jag var väl väldigt duktig. Tänk, jag kunde ha blivit fuktig när jag räddade Nasse med ett paraply. Vattnet var förfärligt fuktigt,
Därför var det väldigt duktigt att jag räddade Nasse med Kristoffer Robins paraply. Medan han höll på med det där talade Uggla med Ior. Ior, sa Uggla, Kristoffer Robin ska ha en bjudning. Mycket intressant, sa Ior. Jag antar att de kommer att ge mig de smulor som de har trampat på. Snällt, omtänksamt och för all del. Ingenting att tala om. Jag har en inbjudan till dig, sa Uggla. Vad har du för något? En inbjudan? Ja, ja, jag hörde det. Vem har tappat den då? Det är ingenting att äta. Det är om du vill komma på bjudningen imorgon, sa Uggla. Ior skakade långsamt på huvudet. Du menar Nasse, den där lilla gynnaren med de ivriga öronen. Ja, ja, jag ska säga till honom. Nej, nej, sa Uggla, som blivit smått nervös. Jag menar dig. Är du säker på det? Ja, visst är jag säker, Kristoffer Robin sa. Allesammans, säg till allesammans. Allesammans, utom Ior förstås. Nej, allesammans, sa Ugglan buttert. Åh, sa Ior, ett misstag, utan tvivel, men jag ska i alla fall komma. Skyll bara inte på mig om det regnar. Men det regnade inte. Kristoffer Robin hade gjort ett långbord av bräder. Och de satt allesammans omkring det. Kristoffer Robin satt vid den ena kortändan och Pu vid den andra. Och mellan dem på ena långsidan satt Ugglan och Ior och Nasse. Och mellan dem på den andra långsidan satt Kanin och Kängu och Ru. Och alla Kanins släktingar och vänner bredde ut sig på gräset. Det var den första bjudning Ru hade varit med på. Och han var mycket uppspelt. I samma ögonblick de satte sig ner började han prata. Hej Pu, pep han. Hej Ru, sa Pu. Ru hoppade upp och ner på sin plats och började igen. Hallå Nasse, pep han. Nasse vinkade med ett ben åt honom. Han var för upptagen för att hinna säga någonting. Hej Ior, sa Ru. Ior nickade dyster till honom. Ni ska få se att det blir regn snart, sa han. När alla var nästan färdiga knackade Kristoffer Robin med skeden i bordet och alla slutade prata och blev mycket tysta utom Ru som råkade hicka och försökte se ut som om det hade varit någon av Kanins släktingar som hickade. Den här bjudningen, sa Kristoffer Robin, är en bjudning till ära för någon som gjort något och vi vet alla vem det var. Och det är hans bjudning därför att han gjorde det. Och jag har en present till honom och här är den. Han letade en stund och viskade. Var är den? Medan han letade hostade Ior betydelsefullt och började tala. Vänner, sa han. Kända och okända, det är mig en stor glädje, eller kanske jag borde säga att det hittills har varit mig en stor glädje att se er här på min bjudning. Vad jag gjorde var inte mycket. Nej, vem som helst av er, med undantag av Kanin och Ugglan och Kängu, skulle ha gjort detsamma. Ja, och Pu. Och naturligtvis räknar jag inte heller med Nasse. Eller Ru. Nej, för de är för små. Men vem som helst av er skulle ha gjort detsamma. Råkade Ru säga. Ru då? Sa Kängu förebrående. Vad var det jag? Sa Ru en smula förvånad. Vad är det Ior dillar om? Viskade Nasse till Pu. Inte vet jag, sa Pu tämligen bedrövad. Jag trodde det här var din bjudning, sa Nasse. Ja, det trodde jag med förut, men det är det tydligen inte. Jag skulle mycket hellre vilja att det vore din bjudning än Iors, sa Nasse.
Ja, det skulle jag med, sa Pu. Sa Ruv igen. Som jag just sa, sa Ior högt och bestämt. Som jag sa när jag blev avbruten av diverse oljud. Jag känner. Här är det, ropade Kristoffer Robin förtjust. Skicka ner det till gamla Pu, för det är till Pu. Till Pu, sa Ior. Ja visst, den bästa björnen i hela världen, sa Kristoffer Robin. Ja, jag borde ha förstått det, sa Ior. Nåja, inte för att jag kan klaga. Jag har mina vänner. Senast igår, det var det någon som tilltalade mig. Ja, och var det i förra veckan, eller veckan före den, som kanin knuffade till mig och sa, hoppsan, alltid är det någonting som händer, sa Ior. Ingen hörde på för alla pratade i mun på varann. Öppna det, Pu. Vad är det, Pu? Jag vet vad det är, Pu. Nej, det vet du inte, Pu. Och alla såna där beskäftiga utrop hördes. Och naturligtvis öppnade Pu det så fort han någonsin kunde, men utan att skära av snöret. Nej, för man vet aldrig när ett snöre kan komma till användning. Till slut hade han fått upp paketet. När Pu såg vad det var, trillade han nästan omkull, så förtjust blev han. Det var ett extra fint pennetui. Där fanns pennor som var märkta med B. Det betyder björn. Och HB som betyder hjälpsam björn. Och med BB var de märkta somliga. Det betyder bravo björn, och det fanns en kniv att vässa pennorna med och ett gummi att sudda ut allting om man hade savat fel. Och så en linjal för att göra linjer med som orden skulle stå på och med millimeter på ifall man skulle vilja veta hur många millimeter någonting var. Och blå pennor och röda pennor och gröna pennor så att man skulle kunna skriva olika saker med blått och rött och grönt. Och alla de här underbara sakerna låg i små fack i en ask som man stängde med en smäll när man smällde igen den. Och allt sammans det här, det var Pus. Åh, sa Pu. Åh, Pu, sa allesammans, utom Ior. Tack, mumlade Pu. Senare när alla hade sagt godnatt och tack för idag till Kristoffer Robin, gick Nasse och Pu hem, mycket tankfulla. Och en lång stund var det tyst. När du vaknar på morgonen, Pu, sa Nasse slutligen. Vad är det första du säger till dig själv då? Jag undrar vad vi får till frukost, sa Pu. Vad säger du, Nasse? Jag säger så här. Jag undrar vad det ska hända för något spännande idag, sa Nasse. Pu nickade tankfullt. Det är samma sak, sa han.